Hej alla mina vänner, jag heter Ward. Jag kommer tillbaka till Minecraft Dungeon. Okej, idag ska jag köra Minecraft Dungeon igen. Vi går in hit och sen jag ska till Island. Och sen här uppe är det, kan jag inte köra det här nu. Och sen, det här finns ett lite lås. Okej, och sen vi ska köra det här. Jag tar den till 22 power. Okej, vi startar mission. Jag skulle bara loading lite grann. The shards from the Orb of Dominance still wreak havoc on the overworld, and these jagged mountain peaks are no exception. Howling storms scour the path to the summit, and unless the shard is destroyed, these winds will become the storm that blows out the last flicker of hope for this world. Och så nu bara, nej, jag råkade mörda det här fåret. Eller vad heter det? Get, just det. Get. Råkade mörda det där geten i början. Jag tyckte det faktiskt gå. Fast jag råkade mörda geten istället. Kan man klicka på det här? Nej, men det kan man inte. Wow! Okej, spring! Bra, spring! Så, en noob. En creeper. Skulle bara mörda de här två. Varför spränger den? Den kan inte skada mig. Och så det bara... Han ska ändå spränga. Vänta. Här finns en vindstång. Ja. Jag skulle bara äta upp det här. Wow, vänta. Vad händer om jag äter upp det här? Vänta, jag ska kolla åt vänster. Vänta. Jag kollar åt vänster senare. Senare. Vänta. Alla som är här ska dö. Förutom de där få. Förutom du är geten. Eller får. Här finns så mycket mobs. Vad tror? Vänta. Oh. Jag trodde att det här kommer finnas någon boss. Kolla på den skrock. Några arrow. Wow, bam! Vänta, va? Vänta, varför sprängde det inte fast jag healade istället? Vänta. Jag vet inte. Vänta, jag healade ingen. Va? Healade jag? Vänta. Jag har fel. Oh my god, jag har fel håll för mig. Vänta. Jag skulle bara byta håll. De två ska byta håll. Så nu kan jag trycka rätt. Vad kan det här göra? Ska man skjuta på den här? Nej, vänta, fel väg. Ska gå tillbaka. Okej, vad mycket zombies. Alltså, den här konen står inte... Ser du? Det här ser ut som en kon. Står inte i vägen, det där djuren. Annars blev du också skjuten av mig. Fast jag skjuter inte med pistoler. Utan jag skjuter med bow här, som du kan se här. Vänta. Så smaka på det här goda TNT. Wow, vad mycket emeralder. Okej, den dog. Man kan knock... Vänta, var det där? Vadå? Det har inte ens skadat en halv liv. Den bara... Och det där, what? Oh my god. Gonna run, oof. Känns som att... Vänta, nu ser han ut jättesnäll, men jag vet inte varför. Den dog... Oh my... Regera... Nå, någonting fint. Glöm det.
Okej, okay, nästa gång jag äter det här konstiga... Vad heter det igen? Vänta. One kill, two kill, three kill. Okej, vänta. Vad ska jag? Vad tror jag? Jag ska vinna det här mission. Vad annars vill jag ska göra? Varför ska jag starta mission då? Om jag bara inte klarar det. Vänta, här är ju ett dörr. Det här är inte uppe. Aha, just det. Okej, på kartan ser ni de där två stycken gula prickar. Vad tror du? Just det, här finns luft. Du får dö nu. Vad tror du? Vänta. Han ger krafter till en get nyss. Såg ni det? Om ni inte såg det, gå tillbaka och kolla. Alltså, jag såg det på en sekund. Jag bara, vad tror du? Den ger krafter till den där geten som är uppe på bergen. Jag vet inte hur. Vad heter det? Om ni inte såg det, ni kan gå tillbaka och kolla en gång. Vad det som hände. Vad det som jag såg. Alltså att den där geten har krafter. Jag tappade 51. Hur mycket liv tappade jag? Mycket HP tappade jag egentligen. Jag glömde. Kanske 51 eller 57. Jag glömde. Kom hit. Bra, kom hit. De dör. Och tacka för era pil. För jag har inte så mycket pil. Bra. Vad är det här? Dance, bro. Vet inte vad det kan göra. Bra. Okej, det är bara en sekund kvar. Nej, men jag vet. Vad tror? Vänta. Vad är det här? Jag tror att det där var en monster fast jag mördade en get istället. Så, run and go. Dynamo. Skulle bara gå upp och mörda dem som blockerar min heroes väg. Ja. Där skulle bara gå upp på den här trappan. Sen, vad finns här inne? Okej, här inne finns... Åh gud, vad trevliga ni är! Precis när jag kom in i dörren så kommer ni och bara... Hej, nu kommer du! Nu ska du smaka på det här! Vänta, varför gula pilen pekar på den här dörren? Ska vi inte gå hit, eller? Jo, det ska vi, vänta! Gula pilen pekar på dörren igen. Nej, men då ska vi hit. Jag vet inte, jag bara går längre bort. Och får se vad det... Kasta inte snöbollar på mig. Jag har lite respekt också. Ja, vänta, dö mig. Okej, det är upp. Jag tappar HP när jag ramlar i vatten. Det här är bug. Det här är bug. Och jag tappar 32 HP. Vänta. Här är det. Oh my, vad mycket grejer som kan... som har luft där som kan blåsa iväg. Vänta. Glömde hur man säger blås nyss. Glömde hur man säger blås det här ordet. Men nu kommer jag ihåg. Nej, den här dörren är inte öppen. Faktiskt, det här ser inte ens ut som en dörr. Vänta, döm det. Varför tar det inte skada när, alltså, det borde ha tagit skada när det där isen ramlade på de där mina fiender där. Så sprängde sönder. Bam. Tackar för det här chestet. Så vad finns det av två zombies här? Som är respektlösa och
som är respektlösa och kastar... Vänta. Det där pillager är det, vad heter det? Vad heter det? Hur ska man säga det där ordet? Nej, jag glömde. På svenska. Är det så kallt? Allting blev is. Är det verkligen så här kallt eller? Känns det inte som... Eller vänta, det blåser där. Vänta, no. Huh. Jag dog nästan. Vänta, vänta. Bam! Så nu, TNT och Speed Potion. Så nu är jag superfast. One kill. Two kill. Bra, box med er. Och bra, den är jättebra att äta. Att äta. Jag skulle bara mörda de här. Vad fick jag? Crossbows. Oh, crossbows. Jag fick två crossbows. Kan man ha två crossbows på en hand? Nej, det kanske är på två. Okej, nu börjar det. Nu börjar fight. Okej, ingen vet vem attackerar vem. Nej, vi alla vet att alla de attackerar mig i alla fall. Varför sa jag det? Ta arrows. Eller vad heter det? Ja, ta pilar. Varför hörs det hela tiden? Är det du som låter? Aha. Det där är lama som låter. Vänta. No. Bam! Var är det? Varför? Vänta. Vem är det som slår mig hela? Aha. Oh my god. Yeah. De där små spindlar som är oh my god, som förgiftar mig. Så det är därför jag bara, what? Det är därför jag bara, what? Huh? Varför tar jag skada hela tiden? Okej, jag vet inte vad. Kasta inte snöbollar på mig. Jag måste mörda dig först. Annars kommer du kasta snöbollar. Sluta kasta snöbollar på mig. Vänta. Bam! Aj, yeah. Men det gör inget, det är dogare ändå. Vänta, jag är jättestort ko. Jag kallar den för ko. Det kanske är en ko. Alltså, bort med dig. Ja, är du still där? Nej, du är inte still. Varför skriker du? Det tar ändå inga damage om du bara skriker. Och i Minecraft kan man inte bli hörselskadad bara som du vet. Vänta, wow, jag måste akta på. Bam. Så okej, nu ska jag gå in i det här. De är jättetrevliga igen. Måste bara mörda det här först. Så det känns bra. Vänta. De här är... Oh, speed potion. Oh my god, en till ko. Run. Vänta. Måste bara mörda. Varför skriker du igen? Jag sa redan till dig. I Minecraft kan man inte ta något där. Minecraft kan man inte... Vänta, vad? Kommer jag tillbaka till det här stället? What? Okej, en till gubbe ramlar ner. Nej, okej, nu vet jag. Eller vänta lite. Vad sa jag? Vad vet jag för något? Nej, jag vet inte alls. De här ser ut som kon. Lite grisar också. Fast det ser pyttelite ut som lama. Nej, men det är inte lama. Jag menar få. Nej, en get min. Vänta. What? Det händer ju ingenting. What? Nej, här kan man inte trycka. Men... Va? Och vänta, här finns ju en knapp. Vänta, jag menar... Här finns en knapp som lyser, menar jag. Inte bara, här finns en knapp. Jag vet här finns en knapp, fast... Jag såg inte att den lyser. Okej, så jag tror här ska vi
Hva? Nei, her skal vi. Men du skal klikke... Nei, jeg kan ikke klikke, men... Men du skal klikke her, da. Vent, vent, vent. Da skulle man klikke her, da. Nei, men hva skal vi... Hva skal vi annars? Altså... Her kan man gjøre ingenting. Eller måste man mörda dem? Jag vet inte. Kan man gå upp här? Nej. Här kan man inte heller gå upp. Eller så... Jag vet inte. Vad kan man annars göra här då? Nej, man kan inte gå upp här. Man kan inte gå upp här heller. Alltså, vänta, jag fattar inte. En till sån här, kan jag ta de där tre med alla? Men alltså, räcker det här bara? Jag tror inte det. Vad ska jag ens? Jag vet inte. Och kan vi prova här igen då? Eller kanske som jag har missat någonting. Vi väntar och väntar. Åh, vilka stort träd. Men här kan man väl inte göra någonting heller? Eller kan jag slå sönder det? Nej, det kan, men alltså det kan jag inte. Men vad tar... Oh my god. Jag healar. Vad ska man göra här? Vad händer om jag mördar alla dem? Vänta, finns det väg här? Nej, här finns det väl ingenting. Nope, här finns ingenting. Vad händer om jag mördar alla dem? Kommer det hända någonting eller? Vad händer om jag ramlar ner? Nej, då dör jag. Men, oh my god, alltså det jag såg inte, det lyser fortfarande, what? Kan jag se så här dåligt, vänta. Oh my god. Alltså, det här konstiga grejer, sluta blåsa mig. Dö. Gemeralden. Så, go! Alltså, det där aktionen är någonting. Står inte i vägen också. Vänta, ska man... Oh, TNT! Smaka på mina goda TNT. Nej, men TNT ramlade ner. Vad tog? Det tog en 194 skada. What? Oh my... vad händer? Nej, jag vet inte heller. Bam! Så nu får ni smaka på det här, ja. Vänta, jag skulle bara mörda. Eller ser man mörda? Oh, level up! Ser man mörda? Jag är ju framför dem och fightar med dem. Är det här mörda? Mörda här är att någon inte vet... någon inte vet att jag dödade den och sen så den dog. Måste... Då är det inte mörda. Åh hej! Du får den.
Vänta, hoppas att det inte blåser ner. Oh, bra. Här går det bra. Vänta. Vänta, lagga. Lag. Okej. Så nu äntligen förstår jag det här hissen. Det här konstiga hissen. Jag vet inte om det här är konstigt eller inte, för att det här hissen är för långsamt. Så nu fattar jag, här lyser fortfarande, nu kan jag gå upp. Så svårt kan det inte vara nu i alla fall. Så blåsa inte ner mig, okej? Varför gör du det när jag sa att du ska inte göra det? Så. Nu ska jag gå dit igen. Okej, blåsa. Vad tror du? Nej, du får dö i hissen. Du får dö i hissen. Okej, alltså. Du får inte blåsa ner mig. Jag ska bara mörda dig. Du får inte blåsa ner mig, okej? Hoppas att du gör inte det. Onan. Dum. Måste den vara så här dum? Alltså, om jag vill gå ut, okej. Jag måste gå dit. Jag måste gå dit, så jag måste ta lite grejer här. Nej, inte det här speed. Vänta, 28, fäder, någonting med det här. Så, light feather. Så nu kan jag 80% gå dit. Så bra. Första och sen light feather. Bra. Nu gick jag hit. Okej, så nu byter jag raketen. Jag vill aldrig gå den där vägen igen. What the? Här finns ju ingenting. Alltså, oh my god. Jag måste gå den här vägen igen. Det här. Okej då. Ja. Vänta. En dog inte. Nej, men okej då. Hej då fienden. Den kastar snöbollar på mig nyss. Det här händer om du kastar snöbollar på mig. Ja. En död ord för dig då. Bam. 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 One kill. Two kill. Three kill. Four kill. Five kill. Vänta. Bam. Kom hit då. Ja. Men du. Vänta. Battle staff. What? Den har ändå, okej, den har mindre power än mig. Zombie, wow! Trodde att jag kommer dö där. Och TNT-an. Vad händer om jag går? Vänta. Ska jag gå över här eller? Vänta. Nej, vänta, jag råkar släppa TNT. No! Sesam, vad ska jag ens? Ska jag fastna här i hela spelet eller? Okej. Äntligen. Så. Vet du vad? What? Bort med dig. Ha. Vänta, inte ha menar jag. Okej, sorry. Jag menar inte ha. Kan ni sluta blåsa sönder mig? Oh my god. Ni kommer skratta ihjäl mig. Hejdå. Det här är konstiga grejen. Så kan du sluta blåsa? Alltså, har man så här mycket luft i vinter? Vänta. Vad tror du? Oma! Jag dog nästan igen. Okej, här blåste det in mig. Det är bättre. Dö med dig. Nu har jag bara en halv liv. Kan jag mörda dem alla? Det kan jag. Men bara om jag healar. Bam, bam. Dö. Bra, jag behöver på riktigt heala. Dö nu. Oh, det här är jättebra. Okej, jag äter den då. Aj. Putta inte in mig. Dö med det. Vad är det här? Tempest knife. What? Oh my. Kom hit.
Kolla, kolla, kolla. Nu ser det jättesnäll ut. Varför skriker du? Sa ju redan, man kan inte ha hörselskada i Minecraft. Fast du lyssnar inte. Du fortsätter skrika. Då kan... Nej, jag låter din hals gå sönder. Tänk om mobs kan ha hörselskada. Då är det ännu bättre. Bara ta en creeper och låta den spränga. Och sen jättehögt ljud. Då... Aj! Bam! Tjus! Vänta! Bam! Vänta! Skada inte så en halv HP för dem. Behöver det här på TNT och sen... What the? Huh! Bort mer, bort mer, bort mer. Så arrows. Och jag fick lite pilar, det är jättebra. Vänta, va? Tempest knife. Nej, mindre än power än mig, det här Tempest knife. Man kan se när man fick den. Jag vet inte, hur ska man förklara? Eller jag kan förklara, fast det är inte nu i alla fall. Okej, jag kan faktiskt förklara nu. Okej, alltid när du får någonting, typ crossbow eller något vapen. Det finns ett pil bredvid det där vapen när du fått den. Om du ser att den där pilen är mot uppåt och det är grön, då betyder det att det är högre power än dig. Men fast om det är röda pil åt neråt, då betyder det att det är mindre power än dig. Alltså sluta blåsa med... What? Ni såg ingenting, okej. Okay. Hoppas att ni inte såg. Okej, det där delen ni såg inte. För otur. Vad gör man där? Just det. What? Knockbacka inte ner mig, va? Bow. One kill, two kill, three kill, four kill, five kill, six kill. Men. Så, smaka på min goda TNT. Bra. Så, we gonna run in the... Vänta, jag glömde öppna kistan. Ge mig alla grejer. Varsågod, ge mig alla emeralder. Så här finns mycket emerald. Vad finns här inne? Fem eller sex emeralder, jag vet inte. Men jag har jättemycket emeralder nu. Vänta, är det här vägen mot bossen? Jag tror det. För kolla hur rakt det här var. Vad tror? Tre stycken supercreeper. Som har... Varför gillar de så här mycket? What? Va? Den skadar inte ens mig en enda HP. Alltså, inte ens en halv HP. Men alltså, jag fick bara lite frozen i 3 sekunder eller vad. What the? Hur kan den pricka så här bra? Alltså, det där snöbollen prickar mitt på mitt huvud. Kan se. Wow. Tja, hur mår du? Nej, den dog redan. Nej, då hinner det inte svara så dör den. Vila eld. Härmar de fortfarande Enderman, eller? Jag vet inte. Nej, en till. Du kan dö. Du kan faktiskt bara dö här nu. Bra. Bam! Dual crossbow, eller vad heter det? Jag vet inte. Vänta. Ja, man ska ta det här. Så här ska det vara... Vänta, va? Jag klickar inte på den. Oh my god. Jag råkar klicka på den. Jag tänkte faktiskt gå härifrån just. Fast jag råkar klicka på den istället. Så, och sen så går vi... Va? Victory! Vi victory! To reach the summit, a hidden sanctum is revealed among the peaks. Okej, vi har Victory nu.
Får se vad jag får nu. Vad fick jag nu? Ja, okej. Okay. Och så, det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera och klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då! Nästa gång så ska vi köra det här. Hej då!